Klart. Ett. Två. Kör. Då är det väg i V64:s femte avdelning. Dagens dubbel ett invändigt. Nummer ett Fakir Håleryd. Galopp för nummer åtta Leonas Kaxi. Utifrån till ledningen 6 Oliver Kronos. Galopp 5 Aragon Eden, nummer 6 Oliver Kronos. Favoriten leder mitt i den första kurvan följd av ett Fakir Håleryd. Sedan som tredje nummer 4 Askull Sigvard finns på innerspår. Framåt först i andra spår en bit ner nummer 9 Qualis Talis. Nummer 6 Oliver Kronos i ledningen när vi strax passerar 500 meter. Halvvarvet på kilometertiden 16,0. I rygg på ledaren 1, Fakir Håleryd. Först i andra spår 9, Qualis Talis. Andra utvändigt nummer 12, Power MM. Tredje invändigt 4, Askull Sigvard. Fram i tredje utvändigt nummer 10, Red Hot Snapper. Längre ner på innerspår så har vi som femma på inner nu nummer 11, Magic Your Way. Nummer 9, Qualis Talis har gått ner i rygg på ledaren. Sist på innen 5 Aragon Eden som återkommer. Sist i andra spår 3 Noche Buena Face. Varvet på kilometertiden 14,9 på ledande 6 Oliver Kronos. Som följs av 9 Qualis Talis i rygg. Tredje invändigt och 1 Fakir Håleryd. Framåt först i andra spår en bit ner i kö nummer 12 Power MM som nu galopperar. Galopp för 12 Power MM. Framåt först i andra spår istället nummer 10 Red Hot Snapper. Har bakom sig i andra utvändigt nummer som två i andra spår, nummer 3 Noche Buena Face. Strax upp till passering 1500 meter, favoriten 6 Oliver Kronos i ledningen. Följde rygg av 9 Qualis Talis, först i andra spår 10 Red Hot Snapper, 1500 efter 16,9. Andra utvändigt 3 Noche Buena Face, tredje utvändigt 11 Magic Your Way, fjärde utvändigt 5 Aragon Eden. På innerspår som 3, 1 Fakir Håleryd bakom 4 Askull Sigvard, 2 Odite Olno. Alla sist på inne nu nummer 12 Power MM. Ledande 6 Oliver Kronos strax ut på den sista bortre långsidan med 9 Qualis Talis i rygg. Först i andra spår 10 Red Hot Snapper, andra utvändigt nummer 3 Noche Buena Face. Strax passering 2000 meter dit nummer 6 Oliver Kronos kommer och passerar på 16,4. Nummer 6 Oliver Kronos in i slutsvängen. Attack i tredje spår nu från 3 Noche Buena Face. I rygg på ledaren 9 Qualis Talis, först i andra spår 10 Red Hot Snapper. Mitt i slutsvängen är de nummer 6 Oliver Kronos i ledningen. Via tredje spår försöker 3 Noche Buena Face. Klart grepp när klockan ringer för favoriten 6 Oliver Kronos som har längder till de övriga i tre spår. Fortsätter 3 Noche Buena Face framme som tvåa just nu. Mindre än 200 meter kvar. 6 Oliver Kronos i ledningen. 3 Noche Buena Face försöker. Kommer också något närmare längre ut också. 4 Askult Sigvard. Men vi har invändigt lite dåligt trav. 6 Oliver Kronos.
Resultatlopp 7, V645, dagens dubbel 1 och V43. Här segrade nummer 6, Oliver Kronos och Flemming Jensen. Tvåa blev 3, Noche Buena Face, Adrian Colgini. Och trea blev nummer 10, Red Hot Snapper, Stefan Söderqvist. Månesvöld 6-3-10. Segrande Oliver Kronos är uppfödd i Italien, ägd av NS Synergi i Stockholm AB, Sundbyberg. Tränad och körd av Flemming Jensen, som vi gratulerar till andra segern så här långt ikväll. Och hälsar välkommen fram till vinnarcirkeln, dags för prisutdelning, lopp 7. Varsågoda. Gratulerar. Ja, tack. Vilken gångart var det sista 150? Ja, han kan tjuska lite grann med travet till slut. Men ellers, det mesta av vägen tycker jag faktiskt stämt rätt så bra. Och det må jag säga sig vara ett steg framåt. Varför börjar han göra det just i slutet av loppen? Ja, det är klart, hästen blir lite trött. Och så kan det ju mista gångarten lite mer faktiskt. Hur gör man som kusk för att hjälpa hästen så mycket som möjligt? För det såg ut som det blev värre och värre desto närmare mållinjen du kom. Ja, det är klart, det är sån balans hvor man vurderar hur mycket man kan hjälpa ham och hur mycket man kan ta upp och så samtidigt ha chansen att vinna loppet, så det är lite en balans kan man säga. Är det en svårkörd häst? Ja, det jag kan säga inte något jag ska, men jag tycker väl egentligen han är en svårkörd häst. Han har någon ting som man ska ta höjd för som kuska. Men du har även sagt att det här är en häst som inte är riktigt som alla andra hästar. Ja, men helt klart. Alltså, en häst som har det bekymmer som den här häst har normalvis vill inte vara bland de 5 hästar. Det är för att kapaciteten är så hög att han går ut och vinner loppen ändå. Är det lite roligare att träna de här som är svåra, men om du vrider om rätt nyckel du kan hitta så mycket guld i? Ja, det är väl den typ av häst jag har flest av, och det tycker jag om, alltså att utveckla hästar och försöka att komma till rätta med vad problemer det kan vara med en häst. Jag tycker det är en stor utmaning som tränare. Är det tråkigt ibland också att bara få in de här som drar ett bakben och inte riktigt funkar, att du får lite andrahandssorteringen? Nej, det är vi alltså, det tråkigt, det är vi inte. Det är ju bra att det är något att jobba med, och det är klart att det lyckas ju inte med alla hästar, det kan det inte göra, men ännu roligare den dag det så lyckas med någon av de här typer av hästar, absolut. Grattis. Tack. Flemming Jensen vinner dagens dubbel 1 med Oliver Kronos. Seriefinering lopp 7, V645, dagens dubbel 1 och V43. Här kommer nummer 6, Oliver Kronos, tränad och körd av Flemming Jensen.